Månaden Muharram är den första månaden i den islamiska kalendern. Och Den är en av fyra månaderna av haram, alltså helgade månaderna som Allah nämnde i Koranen då han sade. Antalet månader är tolv enligt Guds påbud vilket han fastställde den dag då han skapade himlen och jorden. Av dem är fyra helgade. Dessa helgade månader är dul Qa'da, du'l-hijjah محرم وكرب. سو سون بروفيتن كلاريد ديتته في روس. مو انادن محرم ارسو باسبلدي. ات بروفيتن كالردن في الله اسمه اناد. دو هانم الله موند محرم. يست فرت ارا دن ان اناد وفر هليدن. دي راپورتراس ابو هريره مو الله ورا نيد مهمن. اتانسو صلى الله عليه وسلم سو دن بستفاستن. Efter ramadan är fastan under Allahs månad muharram. Och den bästa bönen efter den obligatoriska bönen är nattbönen. Och att skada dig själv eller andra samt synda och hamna i förtryck under månaderna av hurum, Så anses förbudet vara större, då Allah säger i Koranen... Vanhelga därför inte dessa månader till skada för er själva. Även om förtryck och synd allt det är förbjudet, så är förbudet större under dessa helgade månaderna. Det har rapporterats från Ibn Abbas, må Allah vara nöjd med honom, om versen var helgad därför inte dessa månader till skada för er själva. Då Ibn Abbas sa att det betyder att man, inte får, att man inte får förtrycka eller göra skada under alla månader på året. Men sedan nämndes dessa fyra månader specifikt, då förbudet är större så synd i dessa månader, alltså helgade månaderna, så är synd värre och goda handlingar är bättre och har större belöning. Och fastan i månaden, och fastan i månaden Muharram är en, är en av de bästa frivilliga handlingar. Och det är den bästa fastan efter fastan av månaden Ramadan.